Hej, välkommen till en ny video här på min kanal. Det var länge sedan jag la upp så här när man ser mitt ansikte, men jag skiter i det nu. Men nu, det är typ april. Vad är det? Och där Ella, ska vi med på den här videon. Vi ska köra linjen. Om ni inte vet vad det är, man ska skjuta och sen om ni kommer över linjen så man klarar det. Vi kommer ställa en sko där. Ser man din sko? Ja, där är den. Och vi kommer typ mitt hår. Ni kommer inte få se så mycket, men Ella kommer ha den här Euro 2016 nice boll. Jag kommer ha en Puma boll, rätt så trash. Fick den för 3 år sedan, men ja. Så vi kommer börja här på den här röda grejen här. Så här kommer vi gå från, vi kommer säga typ 2, 3 och 4, men jag kommer visa er bort alla linjer här, så ja. Börja här. Rätt så easy, bara över där. Sen kan vi köra här vid blåa. Sen kommer vi köra mellan blåa och blåa, tredje alltså. Och sen fjärde blir den andra blåa. Och sen blir det den gula, som blir femman. Sen mellan röda och gula, här. Sen röda, och sen den här röda. Och sen kommer vi röra därifrån tills vi missar. Annars så kanske vi går bak lite, men ja. Man får två chanser. Ja. Och nu kör vi. Sådär. Nu har vi fixat det här. Och förloraren får köpa en glass till den andra. Så vi börjar väl med första. Jag kommer köra med vänster på första. Liksom. Jag suger nu. Flexa. Boom. Nu kör vi här på blåa. Så här. Och så här. Nej. Och förresten, om den kommer utanför, fast över linjen, då gills den då. Ja, vi vet. Vi vill ha lite content. Så nu kör vi i mitten här. Tredje. Easy. Så ja. Om det här går för fort, då kommer vi köra straffar också. 3 straffar. Och om jag vinner här och Ella vinner straffarna, då kommer vi köra straffar. Det gills. Det var ribba. Crossbar känns nog. Fuck, det kommer folk skjuta mig ut. Man kan inte skjuta med flit. Då är det för obvious. Det här har bara gått 2 minuter. Ja, det här kommer gå fort. Nu är det mellan. Nu är det mellan
kvar. Det är längst bort nu. Jag tror jag förlorat. Jag skjuter på det. Nej, det här är inte bra. Hon har en chans till, jag kommer vinna här. Let's go! Kan bara tänka mig liksom. Nu missar de. Kommer säkert stulta på mitt huvud. Men vem bryr sig? Du blir 2 meter längre bort än vad du var 2 meter längre bort. Det är 4 meter. 4 meter bort. Ifrån den. Jag klarade mig om man träffar nu. Nej. Nej. Nu straffar. Körs det en slags pass, vi kommer köra sönder den. Straffarna kommer ta oss till från den här blåa här. Ska vi köra sönder den, får man missa då åker man. Vi kör först 3. Vi har straffar. Ja, vi om jag vinner, då är det sudden death. Om du vinner? Om jag vinner, då är det. Om jag vinner, då är det inte. Nej. Men om det ligger lika vid 3-3, då är det sudden death på straffarna. Sen är det sudden death. Om yep. Du vinner. Okej, okay, nu kör vi. Gula, nej, vi kör death. Okay. Nu kör vi. Sådär. Vi kör 5 straffar istället. Okay. Nej, vi kör 3. 3 och sen sudden om jag vinner. Det är min första straff, så nu kör vi. Okej, nu är det min tur. Nu ska jag sätta. Så måste jag göra mig.
måste sitta. Nu måste jag sätta. Jadå! OM-bräda. Vi måste träffa. Vänta. Nej, mitten! Det där är mitten. Nu blir det sudden death. Jaboj. Sådär, vi bytte från andra blåa till gula. Så vi kör här nu. Jag börjar. Nej, nu får du börja. Nej, vad fan gör jag? Jag vet. Måste jag sätta? Nu måste jag sätta. Vann. Ja, ja. Vad ska man säga? Hej då. Kanske man ska säga. Ja, GG. Hej då.